Hej på er och välkomna igen till min lilla hörna på nätet. Idag hade jag tänkt göra en synare av Dekas senaste modell. Närmare bestämt Vida TMX. Det här är jag ganska spänd på. Jag har sett en hel del av deras vagnar förut, men jag har aldrig stött på något av Dekas lok tidigare. Så att det här ska bli intressant. Jag ska också berätta att den här videon gör jag i samarbete med Modelljärnvägsmagasinet. Och med det sagt, häng med! Här har vi lådan. Vida TMX DC Sound säger det. Det kommer säkert någon göra sig lust över att det heter minsann DCC Sound. Men sånt håller inte jag på med nu, då har inte jag tid. Men jag ska öppna lådan och titta vad som finns i. Då tar vi och öppnar. Lådan, locket suger fast så här härligt som det gör när någonting är nytt. Ligger väl inpackat. Här har vi en liten bruksanvisning som sig bör med ljud- och ljusfunktioner. Verkar vara på danska. Det ska väl inte vara något problem med det. Hur man byter ut plogar och koppel. Hur man tar isär kåpan. Hur man smörjer och underhåller. Hur man byter ut hjul. Och hur man tar isär drivningen överhuvudtaget. Jag tycker mig se kondningar här. Vi ska titta på det där sen. Och sen hur man byter ut strömupptagningen då. Det var det som fanns här i. Litet och nätt. Innan vi tar upp loket så ska vi bara titta vad som ligger i den här lilla godispåsen. Och det är som sagt det är koppelimitationer, koppelfickor, koppel och plogar så vitt jag kan se. Kan det vara också att det ligger några reservdelar här i? Jag är inte säker på det, för det ligger någon liten skruv här, men det kan vara till kopplet. Lite smågodis i alla fall. Se om vi får upp den här. Det satt väldigt tajt kan jag säga. Oj, det kanske inte är meningen att man ska öppna det här ens en gång. Jag tror vi får göra så här att öppna och trycka ut. Det sitter som berg i lådan. Så där. Men det är väl bara bra det. Så blir det inte skadat i frakten så lätt. Verkligen välpackat. Där kommer det. Har lite tejp där. Ja, man kan inte säga att de har varit dåliga på att packa in det här. Det må jag säga. Riktigt bra. Förpackningen sitter verkligen ihop. Och oj vad fint. Jättetjusigt. Fina detaljer. Och bra tryck. Buffertarna fjädrar. Fjädring på buffertarna. Det är en sån här trevlig detalj. Helt onödigt men väldigt roligt i alla fall. Man ser igenom gallrarna på taket. Det finns faktiskt en liten lokförare där inne också. Jag vet inte om det syns. Vitrinkoppel eller vitrinplog monterade i ena änden och koppelficka i den andra. Tittar vi under så är det faktiskt drivning på alla tre hjulen i vardera bogie, och det kanske ni inte visste, men det är faktiskt inte förebildsenligt. Originalet hade bara drivning på första och sista axeln i varje bogie. Av någon märklig anledning som jag inte har förstått.
Detaljeringen är ju superb. Det här ser jag verkligen fram emot att få prova lite. Vi ska ta och titta på vad det väger. Loket väger in på 565 gram. Det är riktigt bra. Om vi tar lite kring historiken kring de här loken så skulle jag först vilja stanna upp lite vid namnet Nohab. Det fascinerar mig varför man kallar de här loken för Nohabs trots att Nohab sedan 1865 och fram till 1980-talet har tillverkat ett otal mängder lok av olika slag och typer. Bland annat vårt stolta F-lok. Nohab byggde till och med vad som kan sägas vara det första och enda lyckade turbinångloket. Nohab har ju även skruvat ihop väldigt många av våra ellok trots att ASEA har stått som huvudtillverkare. Som till exempel Rapid, DA och så vidare. Sen kanske det finns någon också som kallar det för Nohab diesel, men det är inte mer korrekt det. Här är faktiskt också en Nohab diesel. Det får väl vara hur du vill med den saken, det är ju bara ett namn. Men det kan ändå vara kul att ha koll på sin historia. Det finns också ett missförstånd kring de här loken som har att göra med MY och MX. Och det är att MX skulle vara någon slags uppdaterad version av MY, men så är inte fallet. Det är snarare att betrakta som ett annat lok, trots den yttre likheten. Medan MY är ett lok för stambanorna och huvudlinjerna så togs MX fram som ett något lättare lok med lägre axeltryck för att kunna trafikera de små sidolinjerna. MX 1024 levererades till DSB 1961, rangerades ut 1993 och hittade till Sverige där det efter några försäljningar hamnade hos Vida. Om inte jag är fel underrättad så fick loket sin nuvarande målning så sent som 2019. Men låt oss gå tillbaka och titta på modellen och hur den är konstruerad. Så ska vi ta isär den lite grann och det gör jag på en sån här skumgummibädd. Metallkåpa med pålimmade plastdetaljer är det. Mycket fint detaljerat. Låt oss ta isär och se vad som finns inuti. Kåpan är lätt att skruva av och det är skruvar, det är inte någon sån här billigt snäppfäste. Det sitter 4 skruvar, en i varje hörn, så att låt oss lossa på dem. Och sen så är det bara att lyfta av kåpan. Lätt som en plätt faktiskt. Och här under så ser vi först och främst ett par rejäla komningar. Och det tycker vi om. Jag förstår inte att inte alla lok 2021 är utrustade med det. Dekodern sitter där. Vanlig drivning med kardaner och snäckväxel. Där sitter högtalaren och där är kontakterna till kåpan. Det sitter en motsvarande kontakt uppe i kåpan som där ljus och ljud tas emot in till kretskortet som ligger i taket. Det här gillar jag verkligen. Allting sitter skruvat i kåpan. Inte en massa limmat och snäppfästen och annat skräp som gör att man ska bli förbannad när man ska plocka isär någonting. Så det här är verkligen ett plusomdöme. Rejält byggt. Ska ta och plocka isär lite grann och titta närmare på drivningen och se hur den ser ut. Det står att det ska vara jätteenkelt i bruksanvisningen. Man tar loss de där 2 skruvarna i bogen och sen ska det bara vara att knäppa lös de små hakarna där i ändan på bogen och så ska vi kunna ta isär. Men så enkelt är det inte. Det går inte att knäppa isär någonting. De här är gjorda av metall. Alltså själva bogen är gjord av metall och det går liksom inte att trycka in någonting där och man är lite rädd för att ta sönder plasten. Så att det var inte så enkelt som bruksanvisningen vill göra gällande. Man får försiktigt stoppa in mejseln från översidan istället och mycket försiktigt bända ut plasten så släpper det från metallhakarna.
Och så släpper bogeyunderdelen. Tyvärr är det ju som så att hjulen ligger inte kvar i bogen utan den följer med, och det beror på plastgjutningen. Hjulen ligger helt enkelt låsta där man får trycka ut dem separat. Separata axellagringar. Så att axlarna ligger inte direkt i metallbogen utan ligger så att säga i glidlager. Det tycker jag är en ypperlig konstruktion som alla lok borde ha. Lite förvånad blir jag när jag ser att det inte är strömupptagning på alla hjul. Men jag kan förlåta det i det här fallet nu när man har utrustat loket med kondensatorer. Lite trickigt att sätta tillbaka det här igen, och det är noga att allting hamnar rätt på plats igen. Väldigt noga att lagren ligger på plats och att strömavtagarna ligger på rätt sida av hjulen. Alla lager ligger på plats, ser jättebra ut. Då trycker vi ihop det igen. Och det däremot går väldigt lätt. Inga problem, men här behöver man vara noggrann. Så på med kåpan och skruva ihop, och nu kör vi lite tycker jag. Och kör, det gör vi idag hemma hos Dan Machmar på hans fina bana Niendorf. Det är ju en tysk bana och här passar väl inte det här loket riktigt in. Men det är en väldigt varierande bana som gör den väldigt lämplig för provkörning. Det är mycket växlar, det är en del tvära kurvor, det är en del branta stigningar och så är det också en hel del rakor. Här provar vi rangera genom växlar och det är inga som helst problem. Jag menar, kommningar är fantastiskt. Jag har redan sagt det en gång, men jag säger det igen, att varför har inte alla lok det år 2021? Skärp er Märklin och andra. Sätt dit kommningar på alla lok. Se här hur fint det går med ett tåg i kroken. Det här loket har inga slirskydd, men det verkar inte vara några som helst problem i alla fall med 6 drivande axlar och den tyngd som loket har. Det går bara mjukt och fint genom växlar och allting. Inte minsta problem upplevde vi under den här provkörningen. Inte någonstans, inte på ett enda ställe. Här har vi en stigning i tvär kurva, inga problem. Här har vi en annan tvär kurva, visserligen nedförsbacke här, men inga problem whatsoever. Klippstabilt genom alla växlar. Naturligtvis har vi testat vanvetskörning också och loket är precis lika klippstabilt i alla fall. Helt suveränt, fantastiskt. Sen finns det en annan liten trevlig finess, och det är det att loket känner av när man kör långsamt i kurvor och lägger på ett spårgnissel. Det är en fantastiskt liten rolig finess. Helt automatiskt. Så, vad säger Danne om det här loket då efter besöket på hans fina bana? Nu har vi testkört det här Dekasloket här i Niendorf på min bana med Stefan och jag, och jag måste säga att loket är snyggt. Det låter bra, det går jättebra, och sen har det den där lilla extra effekten att det gnisslar lite där i tvära kurvor och växlar. Det är någonting man vill ha på alla lok. Då tar vi och tittar lite mer på funktionen. Dragkraften mätte upp till 0,68 Newton. Det får man väl anse vara väldigt bra när det inte är några slirskydd på loket. Jag gjorde en liten observation med plogarna, och det är att de tar i kopplen, eller rättare sagt tungan som öppnar kopplet. Det här är inget problem alls när man kör med de medföljande standard bygelkopplen, men för mig som gillar Fleischmann Profi så visade det sig bli vissa problem. Piggen hoppar upp och öppnar kopplet lite nu och då.
Det var lite synd. Går säkert att fixa. Ljud- och ljusfunktioner. När jag körde så här på rullbänken så ökade inte motorvarvet från dieseln hur mycket jag än ökade hastigheten på loket. Jag trodde det var något fel först, men det visade sig ha med lastregleringen att göra. Det blir helt enkelt så här när man kör på rullbänken, det blir inte så när man väl kör på spåren. Då tar vi summeringen då. När det gäller detaljeringen så är jag faktiskt den här modellen 10 av 10. Det här är en supermodell. Det är en väldigt väl detaljerad metallkåpa med genombrutna fotsteg, genombrutna galler, etsade detaljer, backspeglar, förarhytten har inredning. Och det är en massa andra fina detaljer som fjädrande buffertar och en väldigt hög finish och ett riktigt bra tryck. Ja, det här är faktiskt en toppenmodell. Det kanske ska sägas att den är på gränsen till ömtålig. Det ska man väl ha i huvudet då. När det gäller funktion så är det här loket 9 av 10. Gångegenskaperna är helt excellenta. Det går hur klippstabilt som helst genom växlar och allting. Inga kontaktproblem, inga urspårningar, inga tveksamheter någonstans. Det är egentligen bara detaljer som gör att jag inte ger det här loket 10. Och det ena av dem är plogen som tar i kopplet. Det är förmodligen rätt fixat, men det fungerar inte helt perfekt. Det andra är att dekoderinställningarna lämnar lite i övrigt att önska när det gäller till exempel sånt här som lastreglering och sånt. Men det här är fixbara saker, det är bara lite synd att det inte var gjort från fabrik. Sen kan man såklart alltid önska sig saker. Jag skulle gärna ha sett en dynamisk rökgenerator på det här loket, det hade liksom verkligen varit pricket över i. Men bristen på en sån, det är inget som gör att jag drar ner på betyget, det är bara en liten önskan från min sida. Dragkraften på loket är 0,68 Newton och det tycker jag faktiskt är väldigt bra med tanke på att det inte finns några slirskydd. Det är väl två saker man har att tacka för det. Dels är det ju drivning på alla 6 axlarna och dels så är ju loket väldigt tungt. Mycket bra. Jag tittade lite på tekniken och här ger jag loket 9 av 10 även så. Att loket har inbyggd powerpack från början, det är ju ett enormt plus. Jag förstår fortfarande inte varför inte alla lok har det. Ljudet i loket är också riktigt bra och jag gillar verkligen den här lilla specialeffekten med att den känner av kurvgnissel. Istället för att hjulaxlarna sitter direkt i bogen så har man valt att separatlagra dem och det är ju en fantastiskt bra konstruktion. Drivningen är tyst och även om vi inte tittade på det så kan jag upplysa om att det sitter en 5-polig motor i med dubbla svänghjul och det bäddar ju för en bra krypkörning, vilket loket också har. När det gäller kvalitet så ger jag den här modellen 9 av 10. Det är en fantastisk monteringskvalitet på alla detaljer. Jag hittar inget limkladd, jag hittar inget byggslarv överhuvudtaget utom en liten sak. Och det är att delar ganska lätt lossnar. Det är lite snålt med limningen på sådana saker som fotsteg och backspeglar och annat. Och så kommer vi till prisvärdhet. Jag ger det här loket 9 av 10.
När det gäller lok med svensk förebild så var det länge sedan jag såg någonting så genomarbetat, välkonstruerat och väldetaljerat. Visst, det här loket kostar en del pengar, men jag skulle säga att vill man ha ett sånt här lok, då är det bara att springa och köpa. Jag är ganska nära att sätta en 10 på det här loket, men att jag inte gör det beror på att jag skulle kunna önska för det här priset ett par finesser till. Exempelvis rök och då allra helst dynamisk rök. Men summa summarum, ett riktigt fint lok. Ja, det var vad jag hade åt er idag. Glöm inte att spana in Modelljärnvägsmagasinet, finns en länk här nedanför. I övrigt gäller den vanliga rutinen. Tumme upp om ni gillar den här videon, prenumerera på kanalen och kommentera gärna i fältet nedanför vad ni tycker om den här videon och om det här loket. Och om ni har några andra synpunkter på mina produktioner. Med det sagt, ha det bra och tills vi ses igen, kör försiktigt.